Vittnesrum med Fredrik Hansson, åklagaren börjar fråga. Ja, tack. Hej. Hej. Vi har ju precis hört din kollega Erik som har berättat om sina iakttagelser också om bakgrunden till att ni åkte ut i Granliden. Jag tänkte om du kunde fokusera på att berätta om dina iakttagelser på själva Granliden när ni kommer fram dit och så småningom kliver in i huset och så har jag förstått att du också har haft kontakt med Anki inne i huset. Så att jag tänkte om du berättar utifrån de frågeställningarna. Ja, som sagt, vi parkerar en bit därifrån. Väljer att framrycka sista biten till fots fram till huset. Ser ett hus som det lyser i och vi går på varsin sida av huset. Jag går på närmsta fönstret om man kommer den där vägen ner. Kikar in fall vi ser någonting. Fall jag ser någonting. Och jag ser ingenting spontant när jag kikar in. Men sen tycker jag mig höra en röst inifrån det rummet som jag kikar in i. Och då flyttar jag mig så jag kan titta in i hörnen från fönstret sett. Och det är då jag ser en fruktansvärda synen av en kvinna som är blodig från håret är blodigt och tårna är blodig. Sitter ju helt naken i en fåtölj. Pratar mobiltelefon. Och är 100% nedblodad. Så jag ropar upp det till min kollega. Och säger att det sitter en kvinna som är helt blodig. Som var som liknade, skulle kunna vara ett vardagsrum. Och då säger han, nej men då går vi in. Så vi går fram till ytterdörren. Och vi har dragit våra vapen då. Så jag säger att jag är klar. Och han går in först. Då är vi vid entrén till huset. Och han går in vänster direkt. Och jag väljer då att gå rakt på. Så jag kommer in någonting som uppfattas som ett kök. Och det är tomt. Och då kliver jag vänster in till vardagsrummet. Jag har sett kvinnan sitta. Och där sitter ju hon och pratar på mobiltelefon. Fortfarande. Så vi söker av rummet snabbt. Syftet med det här är att leta efter en gärningsman. Någon har ju tillfogat henne skadorna. Vi resonerar som så att en kort resonemang om att nej men hon lever, hon pratar mobiltelefon. Det ser illa ut, men då fortsätter vi. Så vi väljer att fortsätta vårt sökande efter en gärningsman. Söka av huset helt enkelt. Så min kollega Erik går först. Vi går upp till trappan som leder till övervåningen. Han går på höger sida av trappan, jag går på vänster sida. Och jag går någon meter bakom honom då. Så vi har lite avstånd ifall någon skulle, gärningsman skulle dyka mot oss eller på oss. Så vi kliver upp på övervåningen. Jag tror att han går in på toaletten och söker av. Och jag går in på en kattvind för att söka av. Det är så vi arbetar. Successivt framåt då. Ifall vi kan hitta någon gärningsperson. Kattvinden är tom. Och sen kommer vi in i sovrummet. Där ligger en man över sängen. Med bena hängandes utanför. Och han är också helt blodig. Och helt livlös. Visuellt kan man säga att han var död. Man har sett många lik efter 11 år i tjänst som jag har gjort. Så att vi fortsätter ändå söka av det här rummet. Och sen, jag tror Erik går in i en kattvind där uppe också. Eller någon till rum som är längst in. Innan vi konstaterar att han är död. Och då inser jag att vi kan inte göra så mycket mer här. Det är bäst vi backar ner nu bara. Här har vi en brottsplats nu. Det är så vi tänker. Så vi kliver ner för trappan igen. Erik ber mig att flytta bilen med att jag som var chaufför fram dit. Men jag säger det att gör det du så kan jag påbörja lite sjukvård. Jag har en gedigen sjukvårdsutbildning sedan Försvarsmakten. Så jag går fram och pratar med kvinnan. Frågar vad som har hänt. Hon svarar, jag vet inte. Lever min man, frågar hon. Någonting liknande. Och det vet man inte riktigt vad man ska svara på. Där och då, i stressen. Så att jag minns så väl att jag kollade på klockan. För då var klockan exakt 00:00. Så då frågar jag istället, klockan är 00, prick 12 på natten. När har det hänt då? Jag vet inte. Svarar hon.
Och hur mår min man igen? Och jag byter då ämne. Jag ser att du har skador på kroppen i alla fall. Jag är sjukvårdsutbildad. Jag tänkte kika på dem i alla fall. Och det är då jag börjar. Jag tar upp mitt första förband i alla fall. För jag kan ju se när hon pratar med mig. Jag står framför henne när hon sitter i fåtöljen. Jag kan ju se hennes tunga röra sig genom ett stort hål i kinden. Tror jag var vänstersidan. Och jag ser ju även i hjärttrakten ett ganska stort, 3-4 centimeter. Som har vidgat sig ganska mycket, ett stort sår. Jag hörde inte, vad satt det såret sa du? Ja, måste bli i hjärttrakten. Okay. Det blir på vänstersidan. Blöder det ifrån någon av de här skadorna? Alltså, ser du att det sipprar ut blod eller rinner blod? Lite grann från där i hjärttrakten. Annars är det mesta intorkat. Tunt blod som har torkat in över hela kroppen. Och sen är det ju förstås runt där man ser in till tungan. Där var det ju också att det kunde komma någon droppe, vad jag minns. Så jag kollar igenom, jag ser att det är ingenting som blöder kraftigt. Så, utan jag ber henne böja sig fram istället så jag kan kolla baksidan. Och så hittar jag några... Ja, jag ser ju på armarna också. Någon av armarna hade hon ju ganska många hugg på också. Sen ber jag henne luta sig framåt. Och då hittar jag ju ett par som jag uppfattar som knivhugg i alla fall. Det är det karaktäristiska mönstret av en kniv. Uppe på skuldran. När hon lutar sig framåt i alla fall. Jag pratade i mobiltelefonen under den här tiden. Och jag minns inte om jag pratade. Jag antar att LKC, vår länskommunikationscentral som är i telefon. Så jag minns inte om jag pratade med det. Men hon säger ju i alla fall någonting med att... Men nu är polisen här i alla fall. Ja, så att ambulansen har ju väntat lite längre bort dem också. Och får ju vad vi kallar en brytpunkt. Så att när Erik har flyttat bilen så... Antar att han löser det där så att ambulansen kan komma fram. För då har vi i alla fall kollat av att det inte finns någon gärningsperson kvar i boningshuset. Så ambulansen kommer dit, jag lämnar över vad jag har sett. Hur lång tid sitter du bredvid Anke här då? Så du beskriver att du undersöker henne, pratar med henne innan ambulanspersonalen kommer. Jag kan bara uppskatta, för det är en mycket stressad situation. Ja. Pulsen är hög där. Det är inte mer än det. 2 minuter kanske. Då gissar jag. Ditt intryck av Anke, du har ju beskrivit att ni kommunicerar med varandra, du beskriver vissa andra saker, men hur upplever du henne? Jag upplever henne som adekvat när hon pratar med mig. Hon svarar ju adekvat på frågor. Alltså talar tydligt och så vidare. Men hon är ju... Men samtidigt är hon ju helt tom i blicken på den vänster, hur jag nu ska förklara det. Och jag hör ju när hon pratar med vad jag antar är länskommunikationscentralen att hon pratar ju som initialt som att jag inte vore där. Jag tror inte hon fattade direkt att jag var där. Nej. Ja, man börjar ju fundera vid sånt här tillfälle. Är den här människan chockad eller är den människan... Väldigt onykter, för det kan te sig ganska likadant tycker jag. Jag kände ingen alkoholdoft från henne. Nej, just. Alls. Så det är lite svårbeskrivligt. Hon men pratar adekvat med mig, men är inte riktigt med. Nej. Då tycker jag inte. Har du gjort iakttagelser ute på gården någonting också? Du har tydligen varit ute och kollat byggnader också, säger din kollega här. Ja, precis. När ambulansen kommer och jag har lämnat över min skadeinventering vad jag har sett. Så att de inte missar någonting. Det var ju som sagt upp på skulden också. Då går jag och kollegan ut. Där får vi vår första tid att snacka ihop oss lite grann. Ja, vad har vi här nu då? Och vi snackar ihop oss lite grann hur vi tänker. Och jag ser då när vi har klivit ut att det är minst 2 byggnader utanför boningshuset. Där alla dörrar eller logportar eller vad man nu ska kalla det står öppna. Om du står framför huset med dörren rätt fram, på vilken, är det höger, vänster eller? Högersida. Högersida, ja. En som är 90 grader höger, sen ser jag lite snett upp höger också. Ja, okay. Någon form av mindre laggård.
Jag ser att alla dörrar står öppna. Så jag börjar känna... Man tänker ju som polis hela tiden. Vad har vi här nu? Vad kan det vara? Är det någon som varit här och försökt gjort inbrott? Har de brytt upp alla de här dörrarna? Letar de efter någonting? Och därför väljer jag att... Jag säger till kollegan då att jag går och söker av dem också. Så jag söker av samtliga två byggnader. Den ena har någon... Ja, vad kan det vara? Med hundsnät och grejer var det med där också. Utan att hitta någonting anmärkningsvärt. Så jag ropar upp kollegan och ber han... Då har ju kvinnan blivit lastad i ambulans, tror jag. Så jag ropar upp honom och hör ifall han kan höra med henne om alla dörrar ska stå öppna. Jag får ju svaret tillbaka att de ska göra det. För de har hållit på och rensat hela dagen. För de ska sälja byggnaden. Ja, tack. Frågor. Jag har en fråga. Skulle du kunna uppskatta hur många skador, sår ser du på kvinnan? Jag tror jag räknade till 10 när jag var där. Ja, tack. Järjestän, inget hikes. Ja, jag tänkte bara när du sa när ni kom fram till huset att det var tänt inne i något av rummen. Hur var det utanför? Hur var ljusförhållanden där? Tänker på övriga byggnader eller tänker du... Nej, utomhus. Det var mörkt. Det var ju sen kväll och hösten. Och sen... belysning på övriga byggnader och sånt, det minns jag inte. Nej. Ja, tack.